Lisa stannar hemma då Walter går ut och festa. Han är bättre än de flesta, jo allt för det mesta. Men den killen har ingen självdisciplin. Han jagar kvinnor och badar i vin. Walter fällde stupen med stort bong och buller. De pekade på honom och sa att han var en buller. Nu är han ju min hjälte trots att han ölen skälpte. Men var det nödvändigt att välta hela öltältet? Vissa kanske tycker att Walter inte är så häftig. Men då är det ut och cykla i skogen ganska präktigt. Vem du än är Walter bättre än du. Hård som granit och rak som en skruv. Vill du ta del av hans visdom, var god och ta ett nummer. Då det kommer till din tur trycker Walter på sin summer. Alla dina problem, låt Walter ta om hand. Han är kvalificerad, tog nu sin humkan. Till examensfesten skrev Walter nu en visa. Den blev såklart så vacker så alla började lipa. Varje ton blev en revolution. Det var så han förtjänade sin första miljon. Som alla humanister badar Walter nu i pengar. Unga vackra kvinnor invaderade hans sängar. Han var lycklig till den dagen han fördes till sarkofagen. Död, men nog ej slagen. Lycklig till den dagen han fördes till sarkofagen. Död, men nog ej slagen.